Hej hej på er, jag hoppas allt är bra. Idag så tänkte jag göra en make-up-video. Idag tänkte jag göra en make-up som jag brukar ha när jag åker och jobbar. Så vill ni se hur jag gör och vad jag använder för produkter så fortsätter ni att kolla. Och just det, jag vill bara tillägga att jag har ett handledsskydd på min hand för att jag har gjort någonting och jag vet inte vad och det är jätteont. Så då har jag på den så att ni vet varför jag har den. Men nu hoppar vi in i videon. Jag börjar med att lägga en primer och den här kommer ifrån The Balm och heter Time Balm. Den lägger jag i hela ansiktet för att få en så fin och hållbar bas. Jag har inte testat den här så mycket än, men jag vet att Therese Lindgren tycker om den. Så. Och nu kommer jag använda mig utav en foundation ifrån Mayo. Och ja, jag håller på att testa ut den här för jag vill ha en budget foundation. En budget vardags foundation och den här kostar typ 60 kronor. Den kommer jag dutta ut det här lite i ansiktet. Och så kommer jag ta ut den med min Real Technic Miracle Sponge, och den här ger inte full coverage utan det är liksom lite lättare till medel. Och jag vill inte ha så jättemycket liksom foundation när jag jobbar. Och den går liksom att bygga upp. Då ska jag sätta den här foundationen med ett puder ifrån Mayo, det är också liksom budget, och jag håller på att testa ut och det här är transparent. Jag såg att Helene Torsgården gjorde ett blogginlägg om det här för jättelänge sedan. Det här märket och de här produkterna, och hon tyckte de var bara liksom bra. Helt okej för att vara liksom, kostade liksom 60-70 kronor. Och jag har testat det några gånger och hittills tycker jag liksom det funkar bra. Enda nackdelen är att pudret är väldigt pudrigt och smuligt, men man lär sig, och ja, för 60 spänn så är det väldigt bra. Nu ska vi gå över till bronzer, och jag brukar inte göra någon contour när jag jobbar utan jag kör bara på bronzer. Men jag kommer använda den här ifrån Anastasia Beverly Hills, och jag tror det är färgen Havana. Och den kommer jag lägga så här för att bronsa upp lite. Jag använder en rouge, nej, en multitask brush ifrån Real Technic. Superbra. Den går att använda till allt möjligt, men jag använder den till bronzer. Lite på näsan. Alltså jag koncentrerar mig så när jag sminkar mig, så jag kan inte prata typ. Om ni undrar varför jag kollar ditåt så är det för jag har en spegel där. Nu så ska jag ta och highlighta lite. Och jag kommer highlighta under brynbenen och på näsan. Och då använder jag Anastasias highlighter. Den är liksom lite mildare, eller vad man ska säga. Den är inte liksom så jätteskimrig. Den ger ett lite mer normalt glow. Och så tar jag lite på läpparna. Så. Och nu ska jag ta ett rouge. Och jag använder min trio-palett ifrån Sleek som jag fick i min och Lisas Beauty Swap. Och jag kommer använda den här lite korallbruna färgen. Och den heter Insane Sugar. Jag tror man uttalar så. Jag är jättedålig på hur det uttalas. Men den kommer jag lägga lite här på kinden för att få lite rosigare look. Så.
Och det kommer jag blanda ut med en Real Technic blush brush. Så att det blir lite mer neutralt. Och jag måste säga att de här rougen från Sleek är super bra. Det är ett krämrouge i mig, det har jag inte hunnit testa än, men de andra två är verkligen super bra. Så ett tips för er som vill ha budget rouge, så köp den här paletten, den är verkligen super. Och Sleek är ett jättebra budgetmärke med. Nu ska jag highlighta lite på kinderna och då använder jag min Mary Luminizer från The Ball. Jag lägger lite här försiktigt på. Här vill jag ha lite mer glow och då använder jag mig av den här. Så, då var den på plats. Nu så ska jag göra mina ögonbryn och ja, jag gör dem liksom off cam, så för det kommer komma upp en tutorial på hur jag gör mina ögonbryn, så jag kommer tillbaka snart. Nu har jag gjort mina ögonbryn och för att de ska sitta på plats hela dagen så använder jag mig utav NYX Control Freak. Det är en ögonbrynsgel och den drar jag genom ögonbrynen och borstar dem så som jag vill att de ska ligga. Och det här är verkligen den bästa ögonbrynsgelen jag har testat. Så är ni ute efter en bra, kolla in NYX. Alltså verkligen super bra. Nu ska vi ta mascara. Jag kommer använda mig utav min Max Factor 2000 Calorie Waterproof Volume. Och ja, den här ger fint resultat. Och jag har redan böjt mina fransar, det brukar jag alltid göra. Och så använder jag mig utav en sån här liten fixspegel. För jag kan inte måla mina fransar annars. Ser lite dåligt. Plus att jag liksom, jag vill få fina fransar och då vill jag liksom se dem nära. Men jag brukar alltid bara ta på överfransarna när jag ska jobba. Och ja. Jag tar bara på mascaran så här. Jag är väldigt koncentrerad när jag gör det här med för att jag vill få den så fina som möjligt. Jag brukar inte använda läppstift så jätteofta när jag åker till jobbet, men idag så tänkte jag ta ett ifrån TK i färgen Amsterdam. Jättefin, liksom lite rosa persikofärgad typ som jag bara liksom duttar på lite. Den ger lite skimmer i sig. Sådär. Då var min look klar. Och ja, väldigt enkel och liksom snyggt liksom att ha till jobbet. Sen om vi ska göra något annat lite, alltså hitta på något vi ska ut på, göra något speciellt, så brukar jag sminka mig lite mer och ta lite ögonskugga och sånt. Och kanske lite eyeliner och sånt. Men ja, jag hoppas ni tyckte om den här videon. Då får ni gärna ge den en tumme upp. Och glöm inte att kommentera och prenumerera för att inte missa några videos. Så hörs vi snart igen. Hejdå!